Det här känns som att det här inte är lösningen. Det känns som att jag typ förstör spelet. Nej, upp, upp. Kolla, det funkar. Jag vet inte om det var så man skulle göra. Varför rör den på sig? Jaha. Vad var det där? Vänta, vänta, vad var det där? Ska jag göra något med den? Wow. Ow. Jag dog av det där. What?